Så, nu var det alltså dags för min insats för forskningen. Ja, är det. Magiska rummet. Ja. Gud, så konstigt. Vad är det egentligen jag ska vara med om? Du ska krypa ner i påsen. Vi tillsätter lite luft uppifrån. Och sen tar vi ut dina dofter där nere. Ja. Mm. Så jag ska strippa nu då? Mm. Och du har inte ätit några starka grejer? Nej. Du har inte rökt? Nej. Nej. Du har inte druckit kaffe på 2 dygn? Nej. Och du har inte druckit alkohol? Nej. Och du har tvättat dig med en specialtvål? Jajamän. Perfekt. Då så. Bra! Meningen är alltså att vanlig luft ska strömma över min kropp i 2 timmar och samlas upp i små filter. Jag är klar! Dofterna ska sedan användas i forskningen för att få fram en lusfälla.